Så ska jag lämna över scenen till några andra. Ja, ni är fria att gå. så att det går bra. Eh, ni andra här ska få vara med bara om en liten liten avrundning eh, utifrån det här eh, fenomenet som vi kallar Öresundshuset, som jag då vill eh, stå upp för ett eh, allmän... Eh, Allmänt samtal i samhällsfrågor, eh, men också att hålla så att säga, blicken på det Öresundsperspektivet, denna otroligt spännande region där eh, två länder eh, möts i just detta berömda sund. Så jag vill välkomna upp arrangörerna som gör det. Karin Svensson från Region Skåne, eh, Alma Tavak från Malmö stad och Annika Henning från Lunds kommun. Välkomna upp. Eh, det är de som ja. ligger bakom det här alltså. Vi är inne på sista, sista dagen i Öresundshuset. Eh, jag lämnar över ordet till er. Vem vill börja? Vad är, vad är känslan så här eh, sista dagen? Den är bra. Den, den är, är väldigt bra. bra. Mm, den är bra. Det är lite orättvist att ta politikerna första dagen och de trötta projektledarna <laughs> sista dagen. Ja, men det är så vi jobbar. Eh, hur, var, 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 varför är detta viktigt att göra? Varför gör ni detta år utom det tionde tioårsjubileum i år? Jag tycker man ser det på, på gästerna här. Det är fullt med kompetent, kompetent publik och en fantastisk mötesplats här, men också samarbetet mellan, mellan Region Skåne, Malmö stad och Lunds kommun som leder till jättemycket. Intressant, år efter år. Ja. Det är ju långsiktigt arbete vi jobbar med, påverkansarbete. Och vi har ju inte en kort tunnelbanesträcka till Sveriges riksdag eller regering, utan vi jobbar ihärdigt på flera arenor. Och Almedalen är ju en arena för att påverka de frågor som våra medborgare ser är viktiga. Hur mycket är det, jag menar, det, är väl, det är alltid en fara när man är så att säga lokala arrangörer, att man fastnar i det lokala. Samtidigt så är det ju det som är själva idén, för vi representerar ju ett det. Men hur, hur lyckas ni hålla ihop kopplingen för det här? jag tar detta vi gjorde nyss, med, vi pratade fake news. Eh, som ju är ett världsfenomen, det är någonting som vi globalt delar en utmaning, men det gäller ju också alla oss som bor i Öresundsregionen. Hur hittar ni en balansgång mellan att vara lokalt och regionalt så att säga aktuella, för det är ändå era uppdragsgivare, men att vara relevanta även ur ett globalt perspektiv? Kan ni berätta lite grann om det? Ja, jag gör? tror att det handlar väldigt mycket om att spegla vår vardag eh, nere i eh, Öresundsregionen, för den är inte riktigt självklar på nationell nivå. Vi lever i eh, en svensk, under en svensk lag, men under en dan dansk praxis. Vi möter kontinenten. Eh, vi är porten på något sätt mot kontinenten. Och det är ett annat perspektiv tror jag än vad man har i Stockholm. Sen eh, är det ju så att vi är rätt sammansvetsade. Alltså det är ju inte så att vi åker hit upp och så kör vi ett gig. Liksom. Det här börjar långt, långt tidigare som ni har sagt. Och vi jobbar ju samman oss ja. i det lokala, kommunala, regionala för att kunna enas om budskap till nationell nivå? Just det perspektivet. Är spännande, för det finns ju inget ställe i Sverige som det är så oerhört hett med kommuner som det är i Skåne. 33 kommuner och det är väl de som menar att kommunsammanslagningar pratar man om emellanåt i Sverige, men där det är verkligen, experterna menar, där hade det gjort nytta är ju i, i, i Skåne. Samtidigt så är det ju en, en mötesplats, man samlas kring eh, gemensamma agendor. Eh, hur mycket är en sån här fenomen Öresundshuset viktigt för skånsk samverkan, skånska samarbete över kommungränser har det en funktion eller är det bortklämt när man kommer hem till fastlandet? Nej, men vi ser många synergieffekter under, vår, under samarbetet och de frågor vi lyfter infrastruktur, bostadspolitik, digitalisering. Det är ju utmaningar för hela Sverige. Det är ju inte regional politik, mm. utan vi tar ju avstamp i det som är viktigt för oss. Men att behålla det nationella och internationella perspektivet som du var inne på innan är ju jätteviktigt. Det, det finns ju få Öresundsfrågor, men det handlar ju om att de stora nationella frågorna också ska komma till Öresundsregionen, så att säga. Ja, Annika? Okay. Ja, men precis. Vi jobbar ju på flera olika plan. Det är lokalt, det är regionalt, nationellt och, och även internationellt. Och hela Lunds kommuns medverkan bygger på en frågeställning, att Lund Lundfråga vi vill ta hem inspel härifrån just att applicera på, på verksamheterna direkt när vi kommer hem. Så att man kan mm. säga att det är ett, ett årslångt arbete så att vi knyter ihop säcken. Eftersom jag menar det som är en av huvudgrejerna i eh, Almedalen är ju kontakten mellan scen, salong, mellan mm. politiker och, och väljare eller, eller vad det är nu man företräder. Nu eh, har vi visserligen haft en en tv-inspelning här idag, så det är inte lika lätt att, att fånga upp det, det perspektivet med tanke på mikrofoner och, eh, och, och bildvinklar. Men utifrån kontakten mellan, mellan åhörare och hur kan man påverka programmet? För jag menar, här är engagerade människor som vissa är kanske från Gotland, men många tar sig hit för detta. Eh, för att så att säga, jag var och lyssnade i Öresundshuset. Jag tycker ni borde göra så här. Vad har ni för kanaler att fånga upp det här engagemanget? För det delar vi ju många. Hur jobbar ni? Vi fick jättemycket konkreta inspel på våra seminarier som vi har haft här. Mm. Dels direkt i, i publikfrågor, men, eh, men vi har också haft en kommunikation via Twitter till exempel med våra eh, lundabor hemma som har fått ställa frågor till oss. Och har det kommit in frågor så har vi tagit vidare det direkt till den politik som är på plats i, här i Almedalen. Så det har varit en dialog eh, däremellan. Mm. Och den, att vi jobbar med livesändning och att vi öppnar upp arenan för fler, det är något vi måste utveckla. Men sen har ju Moderaterna en jätteviktig del eh, och på ja. våra morgonmöten så har ju det framkommit att man kan skapa, genom, <clears throat> man kan skapa liksom ett enskilt rum i, i rummet genom seminariet med publiken. Det är jätteviktigt. Det måste vi bli bättre på. Ja. Jag tänker också på den eh patientmedverkan som vi hade i ett av våra seminarier som var liksom... alltså Det, är, det blir ju på en annan nivå. Direkt. Fantastiskt. Bred, vad, vad, vad var grejen? Eh, grejen var vår eh, digitalisering av vår, vården i Skåne. Ja. STV. SDV. STV, eh, förkortning. Då. Skånes digitala vård vårdsystem. Ja. Och, eh, vi är då först ut i Sverige. Det är tredje året som vi tar med oss det här ämnet till Almedalen för att diskutera. Ni vet hur det är när man ska, när man ska göra någonting nytt. Man är först ut. Liksom. Då har man behov av att prata om det här och man belyser olika vinklar och rår överhuvudtaget och verkligen prata med nationell nivå, men även prata med andra, lyssna vad andra har gjort. och Det gjorde vi i år med UK, kom hit. Men vi hade också med oss en patient som företrädde patienterna och som företrädde medborgarperspektivet, skulle jag vilja säga. därför att det blir på en annan nivå. Det blir, eh, direkt, eh, ja, det blir direkt, skulle jag vilja säga, ja, det, väldigt ju, ju, liksom bra. Eh, mm. och just det är ju intressant, tycker jag. Just det där för STV för SDV, då, för de som inte vet, det är då, eh, ett amerikanskt system som är CERNER, ja. som är väldigt globala. Så att det finns ju, även om man utarbetar måste hitta unik för, så finns det just internationella erfarenheter som man ju då kan applicera och hitta, i detta fallet, en, en skånsk modell. Men det är ju kopplat till kunskap och som man har samlat på sig många andra ställen också. Va? Så Just det att, perspektivet är ju det viktigaste av dem alla. Ja. När man hör om patient eh, famlar efter sina, vet inte riktigt och trodde kanske det redan hade skett och det är hygienfaktorer man diskuterar och så vidare. Så att mycket ja. intressant. Sen bra. skulle jag vilja säga att jag tycker att det är utifrån helheten i Almedalen så har man ju inte förlorat den här nära kontakten med de högsta politikerna på nationell nivå. De finns fortfarande i vimlet och de medverkar i huset och på våra seminarier. Det betyder otroligt mycket att vi får den uppmärksamheten och har möjlighet att få föra ett samtal med beslutsfattare på den nivån på ett så här enkelt och effektivt sätt. Det finns ju, jag menar, ni, ni företräder i olika kommuner eller regioner och jag hör ju hur, hur, ni, ni har ju ett behov av att tanka hem det till hemkommun och hemregion. Samtidigt finns det inte en fara att man fastnar i det perspektivet att nu ska vi skicka hem massa för att ja, kan jag uppleva att politiken är aldrig så tillgänglig mellan seminarierna, inte vad som händer, utan i samtalen, kvaliteten i samtalen, kvaliteten i mötena, att det finns tid att faktiskt bevaka alla möjliga. Det är det som är den stora, stora grejen, tycker jag, i, i så att säga, transparensen i hela Almedalsveckan. Nu är det många som lägger full kraft på att det är färre besökare, men jag har att det är en enorm kvalitet i mötena och att lära känna andra. Hur viktigt är det så att man inte glömmer bort det medan man håller på att göra sina seminarier och sänder hemåt. För, förstår du vad jag menar? Absolut. Vi fick siffror här på morgonen att Öresundshuset har lockat fler besökare i år än förra året. 6 500 mm. för att vara ganska exakt. Och det är ju också en jätteviktig arena och mötesplats. det är Här är mycket många människor. Det är jättemånga samtal, personligen knutit många, många kontakter och det tror jag vi alla Ja, och, de, och det är ju behållningen med vår lokal, att vi har mötesrummen där nere. Vi ja. hade ju, har ju haft flera... Det är flera... Här nere, en våning ner vill jag bara säga. Precis, ja. eh, med möteslokal och där vi jobbar parallellt. Vi har arenan på scen, precis som du säger, men sen så är mötesrummen där under. Vi hade ett fantastiskt eh, samtal med eh, tillsammans med Malmö stad och polisen och eh, Mikael Damberg som hade jättemycket tid att prata om hur vi i Malmö har lyckats få ner antalet skjutningar mm. och bara det är ju otroligt mycket värt. Vi ska avsluta här nu. Om vi tittar lite framåt. Dels, dels så gör jag inte att ni kanske vill tacka någon, personal och annat, så. men också vad ni önskar framöver. Vad går det att säga om framtiden? Finns det några, finns det några beslut? Finns det några tankar kring, kring framtiden? Vet du det? Vi tar hem detta nu och tittar på detta, men arbetet börjar imorgon för nästa år. Ja. Så naturligtvis ska vi lyssna med våra uppdragsgivare, våra politiker, vad de anser om året och vad de har fått ut och så vidare. Men eh, jag tänker att det blir nog en fortsättning. <laughs> Öresundsbron firar ju 20 år ja. eh, och eh, vi ska <coughs> försöka hitta ny inspiration och eh, tänka lite nytt eh, ja. också. Så eh, avslutande ord nu när klockan är nio. Mm, tack alla som har kommit och ja. tack till en engagerad grupp här. Det har varit jätteroliga dagar. Ja. Ja, verkligen. Stort tack. Tack till dig jag ja, dig. är och för inblandad och jag vill, jag vill också passa på att tacka det gänget som är personal. Vi har ett, eh, vad säger man på danska? Framragande, eh, teckentolkare, <laughs> som är här och eh, gör, eh, gör det tillgängligt för ännu fler. Vi har ett stort gäng som jobbar här runt omkring med att faktiskt skapa program vid sidan om kommunerna. Det finns ett gäng som jobbar stenhårt. Tack till alla er mm. och eh, alla som tekniker här i lokalen som sitter och eh, fortbildar sig något enormt på <laughs> Öresundsregionen. Var bor ni någonstans i vanliga fall? <laughs> Gotland? Mm. Stockholm? <laughs> Pratar ni om Öresundshuset när ni är hemma sen? Jättebrett, Jättebrett. svar. svar. Bra. <laughs> eh, det är det lite grann som är syftet att vi ska se. Tack så mycket till panelen. Eh, något mer? Nu tittar jag på Aida. Något mer vi ska säga nu? Nej. Tack till alla er som är här. Sprid ordet, ta hand om varandra, älska varandra och halleluja, vi ses igen en annan gång. Tack så, Tack så mycket. På gensyn. På gensyn.